plot. Rosa Kusk leder, skräddaren Avalon heter hästen. Vi har sedan Åsens Raquel snett på utsidan. Hänger på dem båda, det gör nummer två, Prins Pilgrim. Och sen är det luckan ner till fyra, Umetrollets Billy. Sen hittar vi sex, Golda Kiss. Långt bak, nej, långt bak ska jag inte säga, hästen är väl sexa eller något sånt, femma kanske möjligen. Men det är fortfarande många längder fram till ledarparet. Där skräddar Avalon. Usch ja. Helvåsens Raquel på utsidan. Hästarna 1 och 3. Prins Pilgrim 2an fortfarande 3. Madicken Lundström i ledningen, Linus Norell andra häst, eller andra kusk, och Kevin Weidegren är trea. Nu är det bara ett var, säger man bakom mig. Det är bra att ha spöktalare. Nummer ett, skräddaren Avalon, leder fortfarande. Prins Pilgrim finns som andra häst. Nu har 3-11 Åsens Raquel kommit ner på innerspår. Så det är väldigt långt ner till ett koppel av hästar. Där längst ut är 7 Gransjöns Knötte. Det är 6 Golda Kiss. Det är invändigt 4 Umetrollets Billy. Och emellan där också nummer 8 Florian 2. Och sen kommer 11 Mad Max, som invändigt om sig har 10 Nalle Bossör. 9 är Grim 2. Avslutar gör nummer 5 Nordanåkers Fröding. Nu är vi på upploppet alldeles strax med nummer 1 skräddaren Avalon som ledare. Nummer 2 Prins Pilgrim, snålkörd har den hästen varit. Nu är det upplopp och då passar den på att komma upp utvändigt om ledaren med som 3:e Elfåsens Raquel. Det är 1 och 2 sida vid sida. Fortfarande är det nummer 1 skräddaren Avalon som väl är lite för utvändiga hästen. Det är Madicken Pilström, Kevin Weidegren som strider in mot mål. Är det så att Kevin har varit lugn länge och nu har han fått ledningen också? Men då kommer skräddaren Avalon tillbaka efter den korta galoppen, och det är så att de försvinner för mig nu, men hoppas ni ser dem in mot mål.
resultat, lopp 8, Pernillas fotvård. Vinnare nummer 2, Prins Pilgrim, tillsammans med Kevin Weidegren. Hästen är ägd av Annette Melin ifrån Pilgrimstad.